Og et ønskemål. Ja, hvad siger du? Har du ønskemål? Mig? Ja, ja, du strækker over. Nå, nummer 8. Nummer 8. Ja, ja. Men det var en annan symbol för som där som föreslog först. Och det var den här med befolkning. Men vi kan gå komma till den och så. Det är ut med. Ja. Paringsakten eller gods on i mörket. Och här har vi på symboliska föreställen en man och en kvinna. Varför är det en kvinna och en man? Jo, om man kikar lite närmare på det så ser man att här är några strejer som omringer, alltså som går omkring det här levande väsen som har ett jag och så självföljligt alla de grundläggande i kroppen. Men det är fysiskt inkarnerade väsen, det ser vi att det är den orange färgen som är den tyckaste. Och så ser vi att det omringar det här väsenet, det är alltså kvinnan som ska bära barnet som ska födas i den fysiska världen. Alltså foster tillbärelse. Så vi ser att det sker ett möte här, det sker en befruktning mellan man och kvinna. Det människor inte vill, det är att den sexuella upplevelsen är alltså något fundamentalt i hela tillvaron, i hela det eviga livet. Och i det andliga världen så är sexualiteten mycket mer fundamental än den på det fysiska plan. På det fysiska plan är sexualiteten begränsat till att begynna med mellan man och kvinna. Och så ordvidelsen efter honom. Men det är ju sådär att jag talade om den medepacken som Adam och Eva fick med sig. Så de kunde spisa av kunskapens trä. Och till det hör ju allt tillsammans med att vi tog kund. Och att det är det som ska framkalla mörkret. Och äktenskapet och att vi ska avla barn. Och det är ju en välsignelse för orden att man avlar barn. Så kan ju det inte inkarnera. De mänskliga så kan vi inte utveckla, så kommer vi inte vidare. Så det är en välsignelse att så länge det finns män och kvinnor, att det föds barn. Men det är inte alla som är ägnade till det. Men det är en annan historia, det är ju polarutvecklingen. Men här har vi så en heterosexuell man och en heterosexuell kvinna kan man säga, som har samlaje. Och vad det upplever, det är en lille lysstråle på den andliga världen från sällhetsriet. Den sexuella upplevelsen, det är en lille lysstråle från sällhetsriet. Och Martinus säger att den är så lille för oss att det kom som en lille lysstråle som är under dörren. Alltså det springer ut nedanför dörren. Till en upplyst festsäl på den andra sidan. Det kon sällheten drabevis, säger han också, som vi upplever. Men i det verkliga sällhetsriet så är allt extase. Och det här sexuella upplevelsen, det är alltså möte med godomen. Han säger det att det är den mest realistiska upplevelsen av godomen. Människor tror att det har gått till kyrkan och lite till hojmässor och till närvaren. Kan vi förstå närvaren? Det är ett svärt ord. så är det möte med godomen. Men det mest realistiska möte med godomen som människor inte känner, det är alltså den sexuella upplevelsen. Men det har man inte liksom velat ta till sig. Fordi man äner att det finns ett sammanhang mellan mörket i världen. Och det är riktigt nog, det är det. Men alligevel så är det godomens lys. Så på en gång så är det godoroten inne i mörket.
Och samtidigt är det det minne om det tappade paradis. Så det ena olyckligt, inte det andra. Men i vart fall, vi i det sexuella mördet, och själv om det sker på en onormal måde, alltså måske, det finns ju våldtäkter, det finns all möjligt, så är det så med energi i vår könsliga struktur att det kan lära sig göra att få kontakt, att lära ett barn inkarnera. Så man kan synas det är märkligt för i våldtäkt så det är ju allmänligvis män som våldtar kvinnor och så har kvinnorna inte någon glädje vid det hela. Men allivet lärde sig göra. Alltså det idealiska är självfölj att det är två parter som är förälskade och som verkligen önskar att möta hinanden i den sexuella upplevelsen. Och så sänder man en lille radiobölje obevisst in i cellighetsriet och mottar den energin från cellighetsriet. Och i cellighetsriet befinner vi oss sist innan vi är mogna till att inkarnera till fysisk plan. Så det är det sista fasen. Där cellighetsriet är ju en privat värld. Där upplever vi alla erinringar. Det finns ju minst två forskliga cellighetsfrier. Det finns det som vi upplever mellan två fysiska inkarnationer. Och så finns det riktiga cellighetsfrier hvor vi är jämmerörande i miljoner av år. Men mellan två fysiska liv kan vi uppleva cellighetsfrier som gäst. Och så har ju vi genomgått de andliga världarna som turist eller gäst mellan två inkarnationer. Och så kan vi uppleva, så har vi förstått lite varför vi upplevde det ena och det andra i den fysiska inkarnationen. Och man kan också bli guided av någon på det andliga plan som har en högre bevissthet som kan förklara väl som är nödvändigt att genomgå för att utvecklas vidare. Men det är en missförståelse att tro att det diskarnerade väsen befinner sig alltså som gäst i cellighetsriet här och får kontakt med de fysiska väsena på det fysiska plan genom samlaget, så sker alltså en befruktning. Det är en missförståelse att tro att man som diskarnerat väsen kan välja sina föräldrar eller varhän man kommer. Det kan man inte. Det sker automatiskt och på en måte så väljer man, för det är ju vi själv som skäver vår skämne, alltså vår livsupplevelse. Det är klart, men det vill ju inte. Vi vill inte och vi gör. Alltså vi gör en hel massa och vi förstår inte konsekvensen. Men allt har ju konsekvenser. Det ger ett resultat. Det är kosmisk kemi. Och avhängigt av vad vi har gjort i detta livet, vad vi har tänkt och vad vi har handlat, så skriver vi vår framtid. Och vi skriver också vår kommande inkarnation. Och så för exempel så tänker man att varför föddes någon i fattiga hem? Varför föddes någon i sjukdom? Varför föddes några bland alkoholiker och så vidare? Ja, men det har vi allsammans skapat förutsättningarna för. Och så syns man att det är förfärligt för det här småbarn. Det har inte gjort någonting. Men vi är det levande väsen. Det är småbarn. Det har varit vuxna människor. Och det har varit gamla människor måske. Och så har det förlatt den här världen. Och så ska det födas igen. Och så ska det begynna forfa och repetera tidigare mentaliteter intill dess att man blir vuxen. Först i tiderna, men sedan som 12 år gammal. Nå, så här skrev sin kontakt en radiobölje. Fordi det finnes alltså en förbindelse mellan det omgivelse, den familj som man ska födas i, och detta levande väsenets egna fortid,
Alltså det finns något fälles, det finns en attraktion. Den attraktion sker automatiskt. Man kan få bli bevisst om man är modern för det, vad det är som man är nöjd till att genomgå och vilka erfaringar som manglar. Men man väljer inte själv. Man tillträckligt. Vem skulle välja att födas som fattig eller som alkoholiker eller syre? Alltså, vi har inte fått stamp på det. Vi har inte fått stamp på det, men fåsynet, alltså det livets lov gör att vi kommer där här var vi ska komma. Och så sker det alltså en förbindelse här, och också med hänsyn till det fysiska talentkärnet. Alltså där finns ju gener och kromosomer. Det ska också finnas, man kan ju inte födas allemoliskt där. Man kan inte födas som giraff eller löve eller som hon. Eller, alltså man kan födas med de talentkärnor som är besläktade med de föräldrar. Det ska finnas någon form av släktskap. Men det är ju inte så att man arv sina karaktärsegenskaper. Det är mina egna. Det är mina egna. Det är mina egna talenter och ämnen, men det finns ju ett sammanhang med det fysiska talenter. Det är därför man kommer till att lina sina föräldrar måste lite, eller lina som är så syskon. Men det är alltså det här diskarnerade väsen övertar uppbyggningen av den fysiska lemmen i moderlivet, men det sker automatiskt på basis av tidigare talentkärnor. Och så byggs fostret upp och med det material som modern och fädern, alltså med de gener och kromosomer som står till bords. Men så formar man, alltså det är ju det att ett individ formar sin egen organism och sådan man föddes. För exempel, det kan finnas två tvillingar nästan, och så tror man att det lider samma. Men det som ger man en tegnesätt med farver och till barn, det är samma farver, det är samma tegnesätt till två barn, så vill det mäla och tegna helt forskelligt. Men det har det samma material. Och därför så är det två tvillingar, de har det samma genetiska material, men de formar det helt individuellt. Så det finns inte två individer som är ens i alla forskningar. Men det är också viktigt att förstå att det sker omedelbart en kontakt. Som man säger, ja, vi kan då gott göra aborter, fosterfördrivning. För det är inte för det har gått ett par månader som det är ett levande väsen. Det är omedelbart en förbindelse, en menage à trois, alltså tre personer som är kopplade samman. Och där har ju fädern lika så stort ansvar, dels som kvinnan, så det här med att abort och så vidare. Gör man abort så tar man livskraft väck för det levande väsen som investerar i att födas in i den fysiska världen. Och ju längre tid det tar, desto mer livskraft förbrukas, vilket gör att i framtiden, samma tid, så kommer man att kunna se att människor som har alltså funktionshinder, variationer, Nåle är med abortbarn. Så det blir inte helt normalt. Hvad er så forskellen på spontan abort eller provokeret abort? Fordi der sker jo mange spontane aborter. Ja, altså så om man ikke har bevist, om det sker på spontant, og man ikke er skyldig i det, så skal man ikke ha dårlig samvittighet, for det kan jo ske. Så er det måske noe på den diskriminerade individen selv som ikke har evne til å bygge opp organismen. Men det finnes alltid en attraktion, jeg tror det. Sker den sammenkobling, altså for befruktningen sker jo ikke det samleie, den kommer jo senere hen. Kommer den vesen der skal inkarnere, kommer den sammenkobling ved samlejet eller ved befolkningen?
For vi har også kunstige befruktninger, for eksempel. Ja, ja. Altså, har Martin skrevet noe om det? Nei, men som jeg fatter det, så lokker man det diskarnerede væsenet til seg. Vi samler ved den seksuelle opplevelsen. Så sker det allerede før befruktningen? Ja, det, man lokker altså et væsen til sig. Ja. Alltså han skriver ju det om att för exempel vid onani eller vid homosexuella så sker ju inte någon befruktning och det lockar man inte ett diskarnerat väsen, men om det är man och kvinna så lockar man ett diskarnerat väsen. Och Martinus menar ju att det är allvarligt det här med samlare och så vidare. Om man nog inte önskar att få barn så är det inte preventivmedel som är det kosmiskt, moraliskt, fullkomna. Men det är att vi, om vi vill ha sexuella upplevelser men vi vill inte få barn, så ska vi lära att prova andra medel till en samlighet. Alltså, man ska lära en annan form för sexualitet. Okej, okay. Vad menar han att det ska göra för befruktningen? Ja, alltså... Eller skulle han inte ha sagt som... Nej, befolkningen, då menar du att den här sperman, vad heter det? Sperma. Alltså det tränger in i äggcellen. Ja. Och det är ju det tekniska, men allereden dessförinne menar jag att vi samlar ett så lockar man, attraherar man ett diskarnerat väsen till så. Och har man så... preventivmedel så är det... Jag har en god vän som hade en showlinelse. Alltså att det är liksom att man bankar på dörren flera gånger och så är det någon som säger jag kan bara in. Nej, man vill inte komma in men man bankar på dörren. Betty? Nej, men det är att man lockar ett väsen till sig, men man vill inte ha det. Är det onani eller masturbation? Nej, det är samlare. Men det är inte samlare. Mellan man och kvinna, ja. Under för barn. Ja, ja, ja. Så ska man få massage och beröring och okay. Nej, så finns det andra metoder att ha sexuell mör än samlare. Det är kom penetrationen som ger. Jag har bag för tid, ikke? Samtal. Nej, det vill inte. Nej. Nej. Så har man också fattat på. Det gör det. Nej, men man, alltså det är allt möjligt man kan göra. Juleleje som Martinus säger. Eller kysset, eller kan jag säga kysset blir ju i framtiden blir kysset ju ja, men, en sexuell utlösning. Jo, men vilket är det? Man kan gott bo kysset i förbindelse till det andra sexuella, alltså care time. Vi ska lära det, roligt. Yes, först och ja. Bort bagefter. Kunde man ikke forestille sig att man följer nogle mennesker? Altså, jeg ligner meget min mor, og min søster er meget min far. Ja. På den måde, at man ligesom finder fra den anden side, ligesom kan se, at der vil man gerne fødes. Ja, ja. Jo, det er et godt spørgsmål. På principielt kan man sige det, at naturmänniskorna där sker ju det att de är mycket tätt knutna till sin familj och till sin släkt. Och så sker det måske att man föds i den samma familj inkarnation efter inkarnation. Man följes är och så det är förfäderna som man dyrker förfäderna och det är mycket viktigt att man är i den släkten eller i den stammen eller så vidare. Och så följer man sig måske lite friare, men man är istället bunden till måske en by eller till en region, en geografisk region. Alltså man följer att man är svensk eller dansk, men det kan också vara att man följer mindre, att man är från Jylland eller att man är från Stockholm eller vad det nu är. Men efter honom så blir man friare och friare och mer världensbar. Mm. Och det kan gott ske också i en övergång att man kan födas in i en annan ras. Alltså om man hotellar, det finns ju olika raser men om man bor det så generellt. Men det är ju inte sådant att om det inte känner något formål så ska man inte födas in
i en kultur som elever utvecklas som så, ja, det jag menar där var man inte hör hemma så det är när man blir med vibrationer och sånt. Ja, ja. Man följer, ikke? Ja, som forestille sig. Ja, okay. Det, alltså man attraheras, man attraheras. Tiltrækkes. Man kan ikke sige attraheres på dansk. Tiltrækkes, ikke? Tiltrækket. Ja. Har du noget på? Ja, men det er i forbindelse med det der med selve befrugtningen, og Martinus siger noget om, fordi nu har jeg studeret en anden åndsvidenskab, Martinus åndsvidenskab i år 12 år sådan, og der siger de, at selve befrugtningen, ja. Når der sker en befrugtning, selve den der diskarnerede sjæl, ja. Eller væsen, inkarnerer ikke før, jeg tror de siger 30-50 dage, men bare siger en måned, ja. Fordi den sidder lige og kigger, udvikler det sig ordentligt, inden jeg begynder at inkarnere i det. Den inkarnerer ikke i det lignende ved befrugtning. Det siger de. Hvad siger Martinus om det? Nej, han mener, at det er umiddelbar tiltrækning. Men det levende væsen befinner sig stadigvæk på det åndelige plan. Og bygger altså op en fysisk organism inde i månedlivet. Det tar 9 måneder, innan den er færdigudviklet, men levende væsen som sådan befinner sig stadigvæk i cellhysteriet. Og også den lille baby befinner sig i cellhysteriet. Og Martinus siger nogle gange, at når man kan se det, at det er de små, nyfødte, det kan godt smile. Så siger han, hvorfor smiler det? Altså, det har ikke opdaget den omgivende verden endnu. De lever. Ja, fordi de oplever någonting på det åndelige plan. Altså, de har stadigvæk sine oplevelser på. Og så efterhånden, så trin for trin, så opdager det. Så moden och allt det här, och så upplever det att tingen är gör motstånd. Det är inte vant till att tingen är gör motstånd, för det är gud och det är inte på det åndliga plan. Och så blir det mer och mer bevisst om att här är en annan värld än den var jag kommer från. Alltså det kan inte göra den reflektionen, men allivet. Att det är en ny värld. För det var den tid som var mellan 2 inkarnationer, måske halvfjärs år eller något i den sidan. De har glemt hvordan det var at leve på det fysiske plan. De har oplevet så meget på det åndelige i den åndelige verden. Men du svarer ikke på spørgsmålet. Har Martinus sagt noget om det der, hvornår inkarnerer det væsen? Umiddelbart. Lige med sammen. Ja. Hvor står det hen? Ja. Ja, det kan jeg ikke sige, hvor det står hen, men altså, det er ikke noget med at de sitter og venter. Altså, men det sker jo obevidst. Det er jo ikke sådan at nu sätter jag igång, nu inkarnerar jag. Alltså, det diskarnerade väsen, det befinner sig helt på det åndliga plan i 9 månader, hela tiden. Men det får vår kraft, det får vår energi. Och man ödelägger den energin om man avbryter graviditeten. Det er også en repetitionsfase, ikke? Ja, de går ud og ind. Altså, jeg har da læst med en, hun fortalte, at de kommer ud og ind. Altså, går tilbage til det og kommer ned og fører sin fysiske størrelse, så man kan mærke, at håb er ikke noget, og så er det væk. Og så er der igen, altså, en mor. Jeg forstår ikke, Rikke. Kan mærke livet. Kan mærke livet i sig. Ja, ja. Så nogle gange så er det væk, fordi så er det jo, det skal lige er væk igen. Ja, ja, ja. Og så kommer igen, altså, ja. Man kan ligesom mærke. Ja. Nogle gange at det er der, og nogle gange så er det der ikke alligevel. Ja, men det er jo lemet som bygges op. Det, altså det levende væsen er jo ikke i modlivet, men det bruger sin kraft til at bygge et redskab op, som man skal bruge i den. Altså det er jo når man bliver født, som man kan bruge det redskabet. Dessforinden så er jo det stadigvæk under opbygning. Vi skal lige holde talerækken. Hvem er putten op til dem, der vil sige noget? Jesper? Den der foster-tilstand, det er jo sådan en repetitionsfase, som går ret hurtigt. Ja, ja, ja. Altså, så, i forhold til det med Bob, han talte om. Altså, ja, ja, altså, vi repeterer jo hele den biologiske evolution inde i moderlivet, så man kan godt se, hvilke stadier, som vi har gennemgået i tidigare epoker, men det går ju lynhårt. Man ser, någon gång har vi en häle och någon gång så har vi liksom som fiskarna killar
ja, gælder, og så har vi pels og alt muligt. Men så blir det, tar det lengre og lengre tid, jo mer man nærmer seg den tidligere fysiske inkarnasjonen. Så når vi fødes, så de små barn, de repeterer jo naturfolksstadiet. Og opp til måske 12-13 år, og man kan godt se det at man kan leie altså forskjellige. Man lejer, liksom man gjorde i djungeln og klättrar i träd og all modus. Det er altså repetition av vildmansstadier så. Og nå er det det at den siste inkarnationen sätter ju sin prägel på repetitionen. Så selv om man repeterer i vildmansstadier så behöver det ikke være slemt. For det er man human i forvejen, så sätter den siste inkarnationen sin prägel. Men så repeterar man och så kommer man in i teenage-tonåren, så blir man mer, alltså får lättare att förälska sig. Så det äktenskapliga stadiet som repeteras mer och mer. Så de unga människor de kan förälska sig mer kraftigare än de vuxna människor generellt sett. För de vuxna människor de är på varje ort är det gamla förälskningssystemet. Men så repeterar man sen, så kommer man fram till 20 där, man är 20 år gammal, så repeterar man, begynner man att repetera det tre sista liv. Och mellan 20 år och 22 omtrent, så repeterar man det första av tre sista liv. Och mellan 22 och 25 år repeterar man den andra av de tre sista liv. Och mellan 25 och 30 så repeterar man i det allra sista livet. Och så vid 12 års ålder så kan man säga att så begynner det nya på allvar. Men selvfølgelig med det förbehåll att den sista inkarnationen sätter sin prägel på hela repetitionsfasen. Alltså för exempel Mozart som var geni i musik allredan som ett litet barn. Det är ju sådan att om man skulle tälla hans reinkarnationer så har han varit beskäftigat sig med musik i måske halv 30 inkarnationer. Så den är det inte. Han har ju det för att det att han allredan hade utvecklat det musikalska i det närmast tidigare liv så sätter det sin prägel. Så kom han alltså allredan som barn hade det talenter i sig. Hans? Et meget håndfast lille eksempel, som jeg har oplevet, synes jeg meget klart. Han siger, at hvis man er racist, så er det rimelig nemt at gætte, hvad man så kunne risikere eller forvente til af det næste liv. Netop at komme ind, lad os sige, for at sige USA, men den mest markante måske. Hvis du er en redneck og ikke kan fordrage nære, så man ikke må sige mere, så har du meget stor sandsynlighed for at blive netop mere næste liv. African American. Ja, men jeg tog ikke på den så umiddelbart, fordi det skal nå til rent fysisk og i fysiske talentkerner, for at man kommer til at bytte til en annan etnicitet. Det kan ikke lade sig gå over natt. Altså det Men jag tror att du, jag vill ge dig rätt i det att man ska ju uppleva den förföljelse eller den intolerans som man själv har utsett andra människor på. Det ska man själv uppleva, men det kan man göra på andra mål. Jag tror inte att... Jag förlov, Ingvar, så har Martinus sagt att det är inte något jag har funnit på. Men det gav mig en uppklaring på upplevelser med amerikanska sorg eller nere. Nej, jag tror inte på det. Okay. Men jag tror på principet att man ska uppleva att själv bli utsatt för intolerans. För någon gång så spurte Martinus om vi kan skifta ras. Alltså ras i den gamla bemärkningen. Nej, det kan man inte så lätt, menar Martinus. Men det är inte omöjligt. Men det är inte någon som ska... Så det har han också svart på.
Connie? Nej, det var mere for på den der lille. Ja. Åh, hvad er sket? Nej, der skal det væk. Jeg tænker, vi er ved at runde så småt af. Ja. Og i eftermiddag, der har vi jo Bob igen klokken 13.30. Og så har vi så interviewer jeg Thor Gjørvad klokken 15.30. Thor, det er han tidligere Miele-direktør for hele Skandinavien, bygget Miele op i hele Skandinavien for mange år siden. Og han har haft det kosmiske glimt for mange år siden, 30-40 år siden. Og han har lavet 60 udstillinger på biblioteker og 30 på krops- og indåndmøser. Så ham vil jeg interviewe. Han er meget lystig. Han kan være en søger en vis. Men det er altså på Skype, det foregår, og det hjælper Bob med. Det er 15.30. Meget lystig fyr. Han er nordmand, men bor i Sverige. Og han er meget levende, lebendig. Taler godt dansk også. Han taler også godt dansk, så vi forstår, hvad han siger. Så det vil jeg, dem, der har lyst og tid, skal absolut deltage i det. Og så har jeg tænkt på en helt anden ting, jeg vil lige sige. Jeg talte lidt med Per der lige før. Det er i udkantsdanmark, Thy for eksempel, eller andre steder, hvor der skal foredragsholdere ud, langt væk. Alle foredragsholdere i livets skole arbejder jo frit, eller free of charge, altså ingen gebyr. Vi betaler ikke foredragsholderne. Men hvis de er nødlidende på den ene eller den anden, eller den tredje måde, skal er pensionister, har 5 børn, eller 12 børn, eller et eller andet, de er mega ludfattige, så har vi gjort den undtagelse fra reglen i Brøndby, i livets skole, at vi betaler for deres broen fra Fyn, eller sådan et eller andet, eller togbilletten, eller benzinpenge, eller sådan noget lignende. Sådan så de ikke lider nød. Det er også det, Martinus gjorde. Han gav til dem, der manglede, simpelthen. Men dem, der kunne klare sig selv, dem, der kan svømme selv, de svømmer selv. Og det, jeg tænkte lidt på det, Per kom og talte til mig om, hvor jeg fik en idé der bagefter, der sad derhen, at man kunne jo gøre det, altså for at få nogen af vores foredragsholdere fra livets skole, dem der er tilknyttet livets skole mere eller mindre, op til Thy, Nordjylland det er, ikke? Nordvestjylland, så kunne fonden... Eller til Randers, ja. Hvis der er problemer med det. Ja. Det er jo ikke sådan, så det skal være til selv, hvor de bare skal have. Det er nemlig det, der er lidt indført. Man skal bare have en hel masse, og så kan man lave 7 foredrag i rækkefølge og tage 800 kroner per stykke. Det er no-go hos os. Så det vil sige, det er den idé, jeg vil... det var, at vi vil godt have nogle foredragsholdere op til Per og Monika op i Thy. Og der kunne fonden i Herre Livets Skole betale for det, for hvis der er mangel, hvis der skal bruges transport, de har jo fri logi op hos dem. Så det kan vi lige tale over. Det er mere for nogen deroppe. Kunne vi lave sådan en møde i aften kl. 19, alle dem, der er interesseret i at have studiegrupper og foredrag, de skal til at brainstorme og sidde og planlægge lidt kl. 19 i aften her? Hvad foregår der ellers kl. 19 i aften? Der foregår ikke noget her underholdning. Jeg skal over og se Pernille Rossell snakke på engelsk, Our Eternal Interconnectedness. Det er kl. 19 over i foredragssalen, og der er oversat til dansk og svensk nede. Man skal bare sidde ned bag i. Det koster 100 kroner at købe en billet over receptionen. Og, men så ved jeg ikke, I kan jo selv aftale noget her, hvis I vil lave noget her, det ved jeg ikke. Ja. Jeg har bare ikke. Genbillede op for mig. Hvis der ikke lige giver... Vi skal lige give Ingemar op. Du fortsætter jo i morgen tidlig. Så er der dømme.